Brasiliens president Dilma Rousseff stängs av och ställs inför riksrätt. Det är efter en omröstning i brasilianska senaten där siffrorna blev 55 mot 22. Dilma Rousseff anklagas för att ha brutit mot hanteringen av budgeten 2014. De ekonomiska siffrorna ska ha manipulerats för att situationen skulle se bättre ut. Samtidigt tog hennes regering tillfälliga statslån för att förbättra läget, vilket inte är tillåtet. Anklagelserna mot henne kommer nu att undersökas i upp till 180 dagar. Under den perioden kommer vicepresident Michel Temer att ta över makten.